Ja, kära vänner. Otroligt. Det är onsdag. Piglördag. Ja, piglördag är det. Ja, minsann. Mm. Händelselöst. Ingenting hände Det är inte alls så att Känns att de har börjat hissa upp de stora dammluckorna. Nej. nej, nej, det är inte massa saker på gång här nu. Det syns inte alls. Det är inte dugg tydligt Det är ingen optik, ingen bild. Nej, det är det inte. Men, tänk vad märkligt. Mm. Vi skriver den. Ja. Tredje, det sjunde. Ja, tredje juli. 2024. Det är piglördag. Det är dags för ett onsdags... Ja, dramatiken ökar. Mm. Den gör ju det. Det handlar om relationer också i det här. Mm, opinionen. Mm. Enas om vissa grundläggande saker för samhällets utveckling. Ja. Kanske förlika sig med att religionen inte sällan används som verktyg för att utöva makt över människor. Mm. Relationen mellan människor är en grundläggande byggsten i alla samhällen. Ja. Det är en form av socialt samspel som utgör en central del av att vara människa, interaktion med andra individer och det vet vi att det utgår ifrån oss själva först och främst. Så Vi har ju någon form av relation till oss själva i det här. Hur ser vi på oss själva vilken känsla får vi av den betraktelsen? Den känslan kallas för självkänsla när vi ser den här självbilden. Och Den här självbilden behöver ju inte nödvändigtvis vara ägnade att gynna alla andra människor? Nej, det behöver det ju inte vara. Det kan ju vara lite annat mellan varven. Mm. Konstigt alltså. Ja. ja. Redan från födseln är vi fullständigt beroende av relationer och att vara i kontakt med andra människor. Vi är av så beroende av relationer att vi ibland stannar kvar i relationer trots att det inte är bra för oss. Nej, det kanske vi har gjort nu. Lite för länge på något vis. Istället för att ta ett steg kanske. Från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att bli mer uh, intellektuellt emotionellt orienterad. Att vi hela tiden försöker förstå våra känslor lite bättre. Vad bygger det här på? Är det Tor och Freja eller? Vad är det för någonting egentligen? Mm. Det är konstigt det där hur vi sitter i, alltså hur många som med näbbar och klor försvarar gamla värderingar. Trots att det har lett oss till den plats där vi nu befinner oss. Det borde ju kunna vara lite avskräckande. Ja det kan man tycka faktiskt. Och filosofer har sedan långt i tillbaka insett då relationers centrala betydelse för människans existens. Och ja, det blir ju lite tradigt det här med att vara ensam kvar på jorden med alla materiella tillgångar. Och är det så att alla drivs av filosofisk materialism, ja då lär vi ju också konkurrera ut varandra. Mm. Det är ju så. Och det blir inte så där jätteklyftigt kanske när man börjar komma till de här jämförelserna att en ändlig planet och man vill ha den ändliga planeten plus 5%. procent. Mm. Ja, det har satt sina spår alltså. Där Valutafinansiella systemet, monetära systemet, alltså det... Uh. Det hade aldrig kunnat fungera om man inte har drivit på. Det här i den riktningen. Mm. Vi är ämnade att vara i relationer, eller i relation. Att skapa relationer. Ja. Uh. Det ligger i vår natur som människor. Men nu kommer det sig att människor utvecklades till ja, sociala varelser? Varför har vi ja, så fundamentalt framträdande behov av relationer? Ja, det är ju lite. Det är inte riktigt bara det där materiella och det räcker ju bara så långt alltså. Mm. Om man tänker på Dr. Jacquelin Mr. Hyde, Miss Hyde, kanske jag ska börja säga. För Det gäller faktiskt kvinnor också. Det. De primitiva känslorna. Det måste givetvis spelas lite olika på den manliga delen av banan och den kvinnliga delen av banan. Det är det naturligtvis. Och Det måste vara så för att mänskligheten ska fortleva. så. Kvinnan måste vara lite mer känslostyrd, helt enkelt. Det måste vara dragit åt det mer primitiva hållet i den meningen för att arten ska fortleva, eller människan ska fortleva, rent biologiskt. Så är det också. Men det där går naturligtvis att ta ut i, i enorma excesser, och tro mig. Det har man dragit nytta av. Det har man inte glömt. Det är inte ens nära. Är det någon som på allvar tror att det var om av allmän omvårdnadsvilja som. Ja, André Oscar startar banken innan kvinnorna fick rätt i egen ekonomi. Och nu vet man inte vem som låg bakom vad här. Ska vi inte snacka om hönor och ägg för det finns inga ägg om det inte finns hönor. Ja. Ja. En av flera förklaringar är att vi är beroende av andra för att överhuvudtaget kunna överleva och utvecklas som människor. En annan förklaring som sannolikt är en konsekvens av evolutionen är vårt behov av samhörighet. Mm, men så kan man ju säga. Men fortfarande är ju det här sker ju det utifrån individens egen Ja, en bas av känslor grundande värderingar. Och det här kan ju bli hur skevt som helst. Och Om det vill se illa. Det ska man kanske inte glömma bort alltså. Att vi har ett grundläggande psykologiskt behov av att vara en del av ett socialt sammanhang. Känna att vi betyder någonting för andra människor och det kanske inte bara är beundran och avundsjuka och sånt där som så man... man ja. Varför, varför säger man det här med den kungliga svenska avundsjuka? Vad kommer det sig av egentligen, tror Nej. Det är ju konstigt, alltså. Ja, jättemärkligt. En ytterligare förklaring återfinns i anknytningsteorin som i linje med behovet av samhörighet bygger på att vi har en medfödd strävan efter att forma och upprätthålla relationer. Mm. Faktiskt. Som människor föd föds vi rätt hjälplösa. Går det går inte så bra att hålla på med självbetraktelse. Det kommer lite senare. Och, och Barnet är ju ofta hyfsat egocentriskt och känslostyrt. Kan man säga. Mm. Det gäller ju att kliva ifrån det där, fortsätta växa helt enkelt som människa och individ. Ja, det kan man ju säga. Ja. Ett föl kan stappla på sina fyra gängliga ben redan efter några timmar och kattungar kan lämna kattmamman för att söka föda på egen hand efter ett par veckor. Mm. Till skillnad från många djur tar det dessutom år innan barnen klarar sig på egen hand. Ja, från begynnelsen, från att överhuvudtaget överleva och säkra fortplantningen, tog kvinnorna hand om barnen. Ja. Och för att kvinnorna skulle kunna säkerställa att barnen fick sina grundläggande biologiska behov, mat, vatten, värme och sömn och skydd och det här tillfredsställda, så behövdes männen. De jagade, födde och byggde bon, helt enkelt. Ja. Ja. Det var ju konstigt det där. Mm. Men så där kan man på driven kan man ju inte ha folkstammarna. Här. Mm. Det är ju så. Mm. Det går inte med någon kontroll då. Som talesättet lyder kräver en hel by för att ta hand om och uppfostra ett barn. Evolutionen gynnade människor som hade förmåga att knyta starka sociala band. Mm. Vilka var det då? Kanske var det då de människorna som kunde bilda liga kring någonting som människor i en större utsträckning kunde enas omkring. Mm. Det kan ju vara det Det allmännas bästa. Det, det, det känns ju lättare att släpa ihop folk kring en och att släpa ihop dem kring gynna mig nu för fan beundra mig här nu. Mm. Det verkar konstigt. Mm. Hur har det här kunnat gå klart? Det kan man fråga sig verkligen. Alltså. Mm. Och vi klarar oss bättre om vi hjälps åt, delar på de resurser vi har till förfogande och tillsammans skyddar oss mot faror. Mm. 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 Dessutom, eftersom människan inte är helt utvecklad när hon föds kan hon socialisera i mycket högre utsträckning än exempelvis hundar, tigrar och giraffer. Och Som barn är vi mer mottagliga för socialisering än vad vi är som vuxna. Vi stelnar där på något vis. Alltså. Men är det det vi gör egentligen eller har vi bara slutat att röra på oss i det här? Slutar vi söka vidare i oss själva efter svaren på varför vi upplever de känslor vi faktiskt upplever. Är det så kanske? Det kan ju vara det. Det kan ju vara de här ja, egna känslogrunderna, värderingarna. Som möjligen kan vara lite förvridna, förvanskade. Mm, för att inte säga implementerade med ett sådant syfte att inte makten ska ifrågasättas. Ja. Kan det vara så? Kan någon ha tänkt så intrikat? Ja, det är väldigt osäkert det där naturligtvis. Det är det ju. Och ja... Det här med, med Socialisering, ja, det blir ju liksom lite av den kulturella utvecklingen. Mm. Det sociala sammanhanget. Vad är norm? Vad är inte norm? Mm. Och varför? Socialiseringen innebär också att vi lär oss äta, gå och prata. Vi inflyvas i den kultur vi växer upp i och en, utgör en del av det här då. Ja. Historien som vi berättar om oss själva, för oss själva. Mm. Det kan ju vara ett plus om man har liksom en idé om att vi är ett... Ja, redsälskande folk, en humanitär stormakt, kort sagt. Ja. Det blir lättare att sälja vapen då, om inte annat. Det kan man ju tänka på kanske. Mm. Ja. Vi lär oss hur vi ska agera och anpassa våra beteenden utifrån de sociala normer och strukturer vi befinner oss i. Alltså. Vi har helt enkelt medfödda biologiska anlag för att respondera och anpassa oss. Ja, det blir ju lite grann så med tiden alltså. Genotypen plus fenotypen bildar den nya genotypen. Det blir en anpassning utifrån kulturen, en fenotypisk anpassning utifrån kultur och socialt sammanhang, där språket för kommunikationen häpnadsväckande nog spelar en avgörande roll för att kunna kommunicera i relationerna. Mm. Att kunna beskriva sina tankar och känslor. Det är ju bra om man ska diskutera med henne. Och ska man gå från att vara filosofiskt materialistiskt orienterad till att det blir mer ja, intellektuellt emotionellt orienterad, då är det nog bra om man har ord. Det måste i alla fall gå bra som mycket enklare att nå fram i kommunik kommunikationen om man inte har några ord alls. Det borde ju vara givet. Eller? Ja, konstigt det där alltså. Konstigt, konstigt. Det här befästs ju av både evolutions och utvecklingspsykologin som menar att vi redan som spädbarn är utrustade med förmågan att interagera och utveckla relationer. Ja, det kan man ju säkert tycka alltså. Alldeles säkert kan man tycka det. Mm. Men det är inte riktigt samma sak som att vi varken är utvecklad eller att vi ens möjligen slutar utvecklas. Det beror kanske på andra omständigheter. Så kan det möjligtvis vara eftersträvansvärt för den som önskar hela jorden plus 5% procent för sig själv? Mm, jag vet inte. Nej, det går inte att veta. Så. Ja. Och, och Vi har nedärvd samarbetsfallenhet, skulle man kunna säga, och, och lojalitet. Men den här lojaliteten, den är ju som sagt lite beroende på utgångspunkten för betraktelsen. Det går liksom inte att tro att man själv saknar delaktighet i det egna livet och de själv upplevda känslor man upplever alltså. Oh. Man kan ju säga då lite så förment kanske att det här med, med, med självet då. Man kan ju säga att, att uh, självet är ju så att säga en ögonblicksbild av själens utveckling över tid. Och så där. Men det, kan, det kan man ju säga. Men, men någonstans så blir det ju också så att det behövs ju en biologi, alltså en, en biologisk eller biokemisk grej i det här. Och själen kan man ju säga, den är ju på så vis helt abstrakt. Alltså för det är tanken då om känslan. lite grann. Egot får man nog säga är ganska väl stadfäst i så att säga, de primitiva känslorna för organismens överlevnad. Men det är inte samma sak som att det där ska kunna växa eller ska låtas växa alls egentligen. Det ska ju hållas på så enkel nivå som möjligt, vilket per automatik för med sig att man blir så lycklig som möjligt. Mm. Ju mindre krav man har på omvärlden desto lyckligare har man chansen att bli alltså. Häpnadsväckande nog kan man ju tycka att man ska behöva berätta det där men det är nog fler än man tror som inte tänker så. Alltså. Ja. Det, ja, det handlar, ja, som antyds, att alltså inte bara om att överleva. Ja, vi behöver andra för att utvecklas och må bra. Alltså. Vi lär oss förstå och navigera i världen med hjälp av andra. Inte minst genom språket. Nej. Det är ju det. Men grejen är ju att det är ju oerhört svårt att förstå någon annan bättre än sig själv när man inte ens har någon praktisk möjlighet att uppleva andra människors upplevda känslor. Man är helt enkelt inte dem. Nej. Och det måste man nog minnas i det här. Vi kan ju tycka ytterligt pyttigt och sitta och bryta i det här på det här viset. Men tro mig, det är här skillnaden kommer. Det är här skillnaden kommer. Nu. Och det här får tas i delar helt enkelt. Elefanthuggen. Mm. Så måste det vara alltså. Ja. Och det kanske viktigast av allt, självuppfattningen alltså. Uppstår inte isolerat inom en själv. Nej, det gör ju inte det. Och upplevelsen av en... Jo, det kan man ju säga. Upplevelsen av en själv skapas genom samspelet mellan inre processer, tankar, känslor och kroppsliga förnimmelser och så vidare. Och relationella processer. ja som neurovetenskapen poängterar. Våra hjärnor är sammankopplade och påverkar varandra. Nej, hjärnorna är inte så sammankopplade. Precis Telepatin är inte någon stor paradgren i vetenskapen. Däremot så finns det feromoner, men det är mera biokemiskt. Men det är en annan sak. Mm. Man kan inte riktigt säga, så här, eller vetenskapen kan i varje fall inte riktigt säga hur det här fungerar på det viset eller på så vis. Man tar till exempel en sån här jättebålgeting så kan den kommunicera på kilometers avstånd med, och fort går det också konstigt nog. Mm. Hundar, signaler. Mm. Undrar om det har gjorts några djurförsök kanske. Kanske genmanipulering. Mm. Man vet ju inte. Ja. Och eh, neurovetenskapen poängterar visserligen att våra hjärnor är sammankopplade och påverkar varandra. Men, men det får man nog nästan se det är kult, socialkulturellt betingat till allra största delen. Ja. Annars skulle det inte finnas en oerhört variation. alltså mm. Kannibalverksamheten har ju Eh, ofta framstått som lite udda eller elgest, faktiskt, det måste man väl ändå säga. Ja... Ah. Var och en av oss är som en nätverksenhet i ett större kommunikationssystem. Ja, det kan man väl kanske säga i den meningen snarare än en fristående dator. I den meningen att vi bara kan uppleva våra egna känslor. Så, så är det faktiskt så att då är vi fristående enheter. Individ alltså, odelbar. Mm. Mindre delar går inte. Mm. Men det behövs två delar för fortplantning i det här. Det behövs till och med fler delar för att inte gensekvensen ska bli, ja, vad ska vi säga, linjeavlad. Då kan vi säga att det behövs en bredd i den genetiska basen. Ja. Annars klarar man inte särskilt mycket variationer. Ja. Och, och till slut så skulle i så fall livet bli utan känslor och då skulle livet bli meningslöst. Mm. Ett liv utan känslor får nog anses vara hyfsat meningslöst i det här. Mm. Ja, det är ju speciellt faktiskt. Vi har ett behov av samhörighet och knyta an till andra och varandra. Och det här behovet av samhörighet. Ja, man kan väl säga så här att om man tittar på de här olika gruppdynamiska utvecklingssekvenserna, om man säger så här att ja, tillhöra fasen då, eller kontro och sen kontrollfasen och sen samhörighetsfasen. Det, det är ju lite så där, men det går ju ändå... En, en högre och högre till nivå på tillhörarfasen blir ju ovillkorligen konsekvenserna. Här. Och då blir cirkeln... Ja, då ryms det mer och mer, helt enkelt. Mm. Mm. efterhand som den allmänna medvetenheten ökar. Mm. Till slut behöver man inga regler och lagar. Nej, men där är vi inte riktigt den här veckan och kanske inte ens nästa. Nej. Så är det ju. Ja. Och, och ja. Samhörighet är ett av människans grundläggande psykologiska behov. Och, och ser vi till livet som helhet från vaggan till graven Syns behovet av samhörighet vara det kanske viktigaste motivet till att vi människor överhuvudtaget relaterar till varandra? Ja. Det är en avgörande drivkraft till att vi lägger så mycket tid och energi på att etablera och upprätthålla relationer. Vi har ett fundamentalt behov av att tillhöra. Ja, det bör ju vara så om man så att säga och om livet i sig är själva syftet med livet. Mm. Då finns det väl två saker man ska hålla reda på. Det är sin egen utveckling och sen så alla andras möjliga utveckling. Mm. Det är väl ungefär så. Ja. Samhörighet handlar i grunden om att känna sig accepterad respekterad och uppskattad av andra. Är det verkligen så? Är det verkligen så? Acceptera. Ja, till att börja med måste man ju acceptera sig själv och inte anse att man är någonting annat än vad man är, eller i alla fall sträva efter att acceptera att man är vad man är, inklusive sin Känslodisposition. Mm. Eller bestyckning kanske är bättre ord. Ja. Faktiskt. Respekterad. Ja, och om interaktionen mellan individer och kommunikationen är en del av relationen. Mm. Men om ingen brydde sig, om man pratade och pratade och pratade. Man försökte signalera skulle Ingen brydde sig någonting. De var fullt upptagna med andra saker och pratade med varandra. Det skulle inte vara så roligt kanske. Nej. Då satt man ju där ensam i alla fall. Så det är klart att det, i, i någon mån är det ju sådär alltså. Men, men respekt är ju ingenting man får. Det är Det är en återverkning av någonting man gör alltså. Mm, en återkoppling, en återblick. liksom. Ja. Uppskattad av andra. Om mm. man förstår att det här kommer bli bättre för alla andra på sikt. Men alla andra kommer bli jättearga om jag gör så här. Mm. Är det värt att göra det då? då? Om Man får tänka till lite i de här sammanhangen. Mm. Och, ja... Faktiskt, ja. Att det inkluderas i en gemenskap. Ja, det handlar också om att själv acceptera, respektera och uppskatta andra i gemenskapen. Mm. Men... men är, är, det är någonting som har med gruppdynamiska utvecklingsprocesser att göra. Tror. Kanske man måste enas om vad som är fundamenta i sammanhanget. Mm. Kanske man ska ha klart för sig lite grann vad Dr. Jack eller Mr. Hyde egentligen handlar om. Ja, det kan ju vara bra. Man vet ju inte riktigt. Nej, faktiskt. Ja... Det, det är bra att känna till lite grann såna här saker. Mm, ja, Vikten av samhörighet handlar dock inte bara om en känsla. Det är mer konkret än så. Det handlar också om att hjälpas åt och åstadkomma mer tillsammans än vad vi skulle klara av på egen hand. Mm, Farligt resonemang. Ska vi göra mer än vad vi behöver? Behöver för vad? Vilket syfte? Bali. Det gällde där. Mm. Lätt att halka in. Mm. Man kan gömma argument där i. Vi behöver tillväxt för att befolkningen ökar. Hur fan ska man veta att befolkningen ökar? Det är ju ingen veta. Det går inte ens att kontrollera. Nej. Konstigt. Ja. Ja... Forskningen har under lång tid betonat betydelsen av stabila och nära relationer för att tillfredsställa behovet av samhörighet. Ja, det tror jag alldeles säkert forskningen har gjort. Det finns till och med ekonomiforskning i det här läget. Fast man fan knappt tror att det är sant alltså. Det är så efterblivet så det liknar ingenting alltså. Nej. Känslan av samhörighet har bedömts vara svår, om än möjlig att skapa genom mer flyktiga och ytliga relationer. Ja, jag vet inte vad man ska säga i, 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 i det sammanhanget. riktigt. Det verkar lite... Ja, man kan väl säga så här. Emellertid, genom senare års forskning om betydelsen av mer ytliga relationer, har det visat sig att även dessa kan tillgodose åtminstone en del av vårt behov av samhörighet. Framförallt bidrar de positivt till vårt välmående. Ja, men är det särskilt djupsinnigt det där? Det är klart att det är tillfredsställande av de primitiva känslorna, det är ju vad det är liksom. Men på lång sikt så blir det någonting annat. Ja. För de kan ju liksom, de har ju den grund de har, så det går ju bara att öka på då i tron om att det ska bli bättre utan att förståelsen för att det kan inte ens bli bättre. Nej, du kan inte bli mer än mätt. Hur hungrig är du än är. Mm. Så vad händer då? Mm. Du kan inte sova mer än vad du blir ut, så vad händer sen då egentligen? Ja, kroppen börjar stänga ner såklart. Mm. Det verkar vara som att de primitiva känslorna i excesser alltså, verkar mest leda till att den biokemiska organismen havererar. Kroppskontroll, kroppsmedvetenhet. Mm. Är det saker som spelar roll för de här resonemangen? Man vet ju inte riktigt det. Men man kan ju tro det i alla fall. Ja. ja. Det kan till exempel röra sig om sällskapliga grannar, deltagande i en bokcirkel eller medlemskap i en golfklubb. Ja, ja precis. Alltså, behov av samhörighet. Mm. Men, men det beror väl också någonstans på hur... Den här Känslan, vad är det för någonting egentligen? Och tillfredsställer den verkligen djupet i den mänskliga själen? Hur djup är en mänsklig själ egentligen? Mm. Ja, det, det är väl bara Gud som vet gränsen på det, tror jag. Va? Det. Mm. Fast det är långt till dess att vi kan utropa oss till alltet. Faktiskt. Ja. När vi tappar tilltron till andra, känner oss exkluderade eller rent ut sagt blir avvisade eller utståtta. Ja. Det, det är jättekonstigt. Att bli, ja. Behovet av samhörighet kanske framför allt gör sig påmint. Relationer skaver. Ja. Men lösningen, kan inte det vara liksom att man faktiskt tillsammans i relationen diskuterar de, så att säga, underliggande orsakerna till det här? Då får man nog fan med tänka sig att vara lite ärlig med de primitiva känslornas beskaffning och tillstånd. Ja, kan nog vara viktigt det där. Ja. Och ja, det kan handla om att vi känner oss respektlöst bemötta eller påhoppade. Mm. Jag vet inte. Är man så osäker på sig själv då? då? Eller vad beror det på? Mm. Överlag kan man väl säga i, i samhället idag så är det väl kanske ingen så där riktig hit alltså. Det kan man väl inte säga. Med det själsliga tillståndet. Det, den här självbildsrevisionen som vi har pratat om, den... Uh, det är ju en del hål i skrået om vi uttrycker det som så, lite milt. Faktiskt. Ja. Uh. Uh, uh. När vi inte känner samhörighet tenderar vi att lägga energi på just avsaknaden på att det inte fungerar som vi vill. Vi mår inte bra och vi tappar fokus och tvärtom. När vi känner samhörighet oroar vi oss inte för att bli avvisade, ogillade eller känna oss betydelselösa. Mm. Som sagt, man, att göra den ty typen av antaganden eller ansatser. Kanske ska man ska vara lite försiktig med det. Jag tror det är oftare än många tror som man med fördel vänder sig inåt. I Varför känner jag så här egentligen? Vad är det för fel? Vad har jag gjort för någonting? Vad är det som får mig att känna så här? Ja. Eller är omvärlden skyldig mig någonting egentligen? Är jag skyldig omvärlden någonting? Mm om alla var glöjda, nöjda och glada och tillfreds med sig själva och sin egen känslodisposition, ja, då skulle väl förmodligen världen se lite annorlunda ut. Nu har det blivit lite fel här helt enkelt i programvaran. Mm. Ja. Och, och anknytningsteorier och det här med barnen och det här är biologiskt betingat för den biologiska människans överlevnad. Mm. Och det här med hotfullt eller obehagligt. Vi är rädda, vi söker skydd, närhet och trygghet hos andra. Ja, vi förstår inte mm. det är okända, det är osäkra. Mm. Trygghet är ju det kända ofta. Lite understatement kanske. Då. Ja. Ja. Och att eh, den akademiska världen ser ut som gör, den gör i de här sammanhangen. Mm. Det är ju konstigt. Hur är det ens möjligt? Ja. Jag vet inte faktiskt. Man kan ju nästan tro att det här är liksom. Ja. Uh, riggat alltihopa. Ja. Uh. Det kan man faktiskt göra. Det kan man göra. Och med det, den inledningen då så ska jag då tacka för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld i det här. Och... Tack för går på swish och på Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hakar på telegramtjänsten. Det är ju en enorm apparat som är i rörelse här. Folkbildningsprojektet. Och det är vi hela jorden. Det går samfällt. Biden vill inte avgå. Och Zelenskyj vill inte förhandla om fred. Vad kan det bli av allt det här, tror jag. Ja. Jag vet inte, Anna-Lena Laurén hon, hon tycker att Orbáns besök hos Zelenskyj där som vi tog upp häromdagen, ja, försatte Zelenskyj i en obekväm situation. Ja. Han åkte dit som EU-ordförande och tyckte att Zelenskyj skulle förhandla fred i Ryssland. Ja, det var ju konstigt. Och... och Orbán har inte alls varit någon sådär entusiastisk Ukraina-anhängare. Nej. Ehm. Och, och det här kunde ju ha tolkats som ett eh, sätt att sträcka ut handen till Zelenskyj men det var helt klart inte syftet. Då. Något annat som framkom genast på presskonferensen. och, och Zelenskyj fick lite beröm förvisso sådär i, i Schweiz men eller för fredskonferensen i Schweiz. Och, och sen formulerade Orban enligt Laurén då ett för hans värld ytterst motbjudande förslag. Jag bad presidenten att fundera på om man kunde skynda på fredsprocessen genom att förskriva på ett eldupphör-avtal. Jag, jag lade fram det här förslaget för honom och är tacksam för hans uppriktighet eller hans uppriktiga svar, sa Orban. Ja. Och Zelenskyj kommenterade inte. slut. Här förslaget. Det verkar som om man faktiskt trappar upp det här med flit. Ja, det är inte konstigt. Hur kan det komma sig? Ja. Och Orbans utspel och ja. I EU finns det ingen som eh, öppet vill uppmana Ukraina att börja förhandla med Ryssland. Ingen annan än Viktor Orbán. Alltså. Och han gör det här nu. Mm. Det är jättekonstigt. Alltså. Ja. Oh, det här kommer ju inte få några konsekvenser, tror då? Jag vet inte, jag, jag ja. Eftersom man inte har något starkt stöd inom EU. Har han inte det? Och det har kanske inte effektuerats. Är det val någonstans snart? Har det just varit val någonstans? Är det här det som händer nu? Är det någon form av förändringstid? Eller? Jag vet inte. Och, och, eh, däremot ger det här förslaget och Kreml råg i ryggen och skapar en osäkerhet hos Ukraina om hur konsoliderade EU-länderna egentligen är. i är Ukraina den största rädslan av alla att väst och USA ska tröttna på kriget och tvinga Ukraina att skriva på ett ofördelaktigt fredsavtal? Det vet Orbán och nu har han underblåst den rädslan. Mm. Ja, hur är det här egentligen? Hur riggat är det här? Mm. Det är rätt så rejält riggat kan man säga. Det är mer riggat än vad någon av oss har kunnat förstå från början. Alldeles säkert är det så. Mm. Jättespeciellt alltså. Ja. Det är ju lite konstigt det där att ja hur ser det ut i krigssituationen egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Hans där publicerade den här bilden på Stockholm också. Jag vet inte. Ja. Jag vet inte ja. vad jag ska säga. Mm. Andrea Doria är det inte så många som tjatar om. Mm. För all del, samröret med Stockholm var ju som det var. Man får ju nästan känslan av att J.P. Morgan aldrig bestämde någonting. Faktiskt. Mm. Någon annan hade redan tagit hand om den delen, så att säga. Behöver inte tänka själv längre. Nej. Mm. Faktiskt. Ja. Mm. Ja. Danska danska och han som är ansvarig för presidentvalskampanjen 2024 för Donald Trumps Ja oh. Det här med underlivsporslinets politiska gärning den verkar ju gå mot sitt slut. där och Det 25 tillägget verkar är nödvändigt då för att ja, det inte ska bli massa åtal eller utredningar direkt på Barack Obama och på Hillary Clinton. Och det här avtalet, eller den här domen i Högsta domstolen att man har då. Ja, presidentiell immunitet för vad man har gjort i offentlig tjänst. Mm. Det skiljer sig lite från när man. Eh, ja, levererar pallvis med svarta pengar till Iran eller säljer uran. Till Ryssland. Mm. Nordkorea. Mm. Ja, det är lite olika prylar där. Man har små serververksamheter utanför förvaltningen. Bengtgasergate. Mm. Ja, det där är ju konstigt alltså. Men nu snackas det om att man ska flytta där den här DNC-kongressen. Ja. Konventet. Mm. En månad tid, tidigare. Läggare. Det verkar ju som att då, nu går det åt andra hållet. Nu ska det vänt ordentligt. Om, det, om så blir fallet. Ja. Uh -huh. Nu börjar det så ordentligt om underlivsporslinets to be or not to be. Mm. Faktiskt. Då ska vi nog lägga upp bilder på Donald Trump som kliver på en helikopter som flyger iväg. Mm. Är han Commander in Chief man tror? Men Den ser då militär ut i alla fall. Och, och personalen där <laughs> ser väldigt militär ut också. Mm. Kanske blev han då Commander in Chief där när det här revoltförsöket genomfördes den 6 januari. 2021. Mm. Och militären kanske var redan på hugget där efter valfusket. Mm. Vet ju inte riktigt hur det kan vara. Konstigt, konstigt, konstigt. Ja... Och det blev lite liv om den här artikeln som Ann Heberlein skrev och om det här med ja, heter och kvinnor som borde sänka sina krav när det gäller män som de kan tänkas dejta. Mm. Och att utvecklingen mot att kvinnor som skaffar barn på egen hand är skrämmande för samhället. Och för de män som blir utan en partner. Ja... Jag vet inte. Det är nog mycket sprattlande kvar, känns det som. Alltså folk har en idé om att det är på det ena eller andra sättet. Och de har ingen del i sin livssituation själv att och, och ta hänsyn till. Alltså deras egna emotionella dispositionen. Ja. Uh -huh. Men hur fan är det med Miss Hyde där egentligen? Vad hette hon då, den där uh, filippinska kärringen? Hon, är, hon med alla skorna där. Där spårar det väl rätt bra? Va? Och, och hur var det med hon då? Mandela, tanten där? Var hon trevlig? hon uh inte -huh. var. Så det går ju så, så, som det är nog inte så att det bara är... Nej, det är det nog inte. Nej. Mm. mm. Ja. Man kan väl säga så här, kan man inte ens tycka om sig själv mm. tillräckligt mycket, då kan man inte tycka om någon annan heller. Mm. Så är det ju. Det blir liksom ett liv i självförakt, självbedrägeri. Uh -huh. Man projicerar hela tiden. Mm. Sina egna känslomässiga eller upplevda känslomässiga Mm. Uh -huh. uh -huh. Och en Elaf Ali i, i dag sätter fart på diskussionen och säger att det är männen som ska steppa upp ja just den indelningen alltså. Det är, hela, det är nästan lika korkad att tro på de här resonemangen som att tro på att Athanasius och Konstantin reformerade kristendomen för, ja, för det allmännas bästa. Mm. Så var det inte. Nä. Me, myself and I. Ja. ja, exakt Urban Andersson, exakt så. Och AP-fondernas verksamhet är ju ett jävla skämt och har alltid varit ett jävla skämt. Och AP-fondens pengar till svartlistat gruvbolag och, och de här fantastiska fonderna de lånar sig till sådana här pump and historier då och jag har all, gjort i alla tider. Det är jätte trovärdiga grejer det där alltså. Och, och fjärde AP-fondens AP fastigheter det var ett jättebra bolag. Seriöst alltså. Mm. Mycket. Mycket alltså. Ja. Och, och ja, nu, nu visar det sig att AP-fondernas svarta lista markerar företag som inte uppfyller fondjättarnas hållbarhetskrav. På listan finns brasilianska Vale eller väl. Vale. Eh, trots det ska väl leverera järnmalm till H2 Green Steel, som stöds av just Andra ap -fonden. Ja, hur kunde det bli så här? Mm. Jättekonstigt det där med gruvorna. Atlas Copco? Ja. Oh. Etikrådet ser som sin uppgift att verka för att bolag hanterar... Ja. Oh. Så Etikrådet håller inte bara på med kulissopperet tullande. Då är det ju omärkt. Oh, ja. ja, det kanske behöver bli tydligare. Ja, eller mer tydligt. Och, och ja, en del kanske tycker det är Otydligt. Tre personer anhållna för grovt folkrättsbrott i Syrien. Åh. Tre personer anhålls i Sverige misstänkta för folkrättsbrott i Syrien 2012. Det meddelar Åklagarmyndigheten. Mm. Griparna har skett efter samarbete mellan svensk och tysk åklagare och polis. Mm. Ja, vad ska man säga? För jävligt alltså hur svenska beter sig på semestern. Ja, det är ju det. Finlands president uppmanar Europa att gå över till krigsekonomi. Alltså. Och det är den här Alexander Stubb som mm. säger han. här. Ja. Han sa i en intervju med Blomberg att europeiska länder bör kombinera vapenorder för att ge försvarsindustrin ett långsiktigt perspektiv. Och den finske ledaren anser att Europeiska investeringsbanken bör passera den röda linjen och börja aktivt finansiera militärindustrin. Ja. Han verkar ju jätteseriös den här killen. Alltså. Mm. Tyckte jag redan första gången jag såg honom om jag måste vara ärlig. Mm. tog en sekund, så jag, bara, jag bara kände det. Där. Nu vet man ju inte heller hur det är så här egentligen. heller. Det vet vi faktiskt inte. Ja, lite udda kanske och, och lite övertydligt rent utav alltså. Man vill alltså skapa fred i Europa genom att skapa fler vapen. Mm. Men det är naturligtvis en väg framåt. Ja, man kan i alla fall låna mer. Det är ju sant alltså. Och, och ja. Jag vet inte. Det kanske är det lite dumt också. Bilden är ju konstig också. Mm. Och, och man vet ju inte. Nej. Faktiskt. Det är... Ja. Tydlighet. Mm. Ja. Militärindustriella komplexet, ja. Mm. Ja, då måste han ju mena då att då ska alla de här vapenindustrierna vara eh, ihop då eller hur, hur fan menar det Jag förstår inte riktigt egentligen hur, hur man ska tolka det där. Alltså att eh, Aktivt finansiera militärindustrin. Vilka delar av militärindustrin? Tänk om det blir de delar som stöder den ena sidan och de som stöder den andra sidan? eller Ska man slå ihop hela militärindustrin då till ett då, eller hur? Mm. Enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressen. Som sköter militär. Hur, hur låter det? Det är jättebra. Ja. Jag tycker det låter lite konstigt faktiskt, rent utav. Tycker inte det låter några bra alls. Nej, inte. Alexander Stubb, ja. mm Ja. Och vi var inne lite grann på det här med den här eh, ja, länken. Mm. Konstigt, jag skulle bli klar fyra år tidigare. Fanns den redan, tror jag, Eller finns den? redan har funnits länge. Ja. Fyra år tidigare i, i med byggen i den omfattningen. Jag vet inte. Uh, flera mil lång tunnel. Fem mm. kilometer. Mm. Under Stockholm, mer eller mindre. Jag undrar om det, hur det där är egentligen. Ja... Alltså. Uh. Uh. Mm. Det är avancerat, det där alltså. Det här tar Europas ingenjörskonst till en ny nivå. Mm. Men frågan är om det gör det. Eller om det här har kanske funnits sedan länge. Man vet ju inte. Man vet ju inte. Ja. Oh. Mycket speciellt, alltså. Ja, och Candace Owens, amerikanska politikern, hon... Eller hon är ju väl egentligen bara mediapersonlighet. Hon är inte politisk på något sätt. Ja, det är hon ju för sig, men inte i folkvalda folkvalt sammanhang. Det där är undligt. Alltså Hon pratar om massa grejer som... Det rena jävla konspirationshysterin, alltså. Ja, Väldigt konstigt alltså. Mm. Ja. Och ja. Blinken ja. Mm. Och, och han vill inte längre. Amerikanerna vill inte längre ha 91 års gränser som avslutning på konflikten i Ukraina. Mm. Och Ja, vad ska man säga? De står och stammar och, stammar och harklar sig och pustar och frustar. Och... Äh, det blir inget bra det här helt enkelt. Det blir inte det. Mm. Konstigt. Och, och Viktor Orban Ja. ja. Mm. Märkligt. Alltså, det var Stämningen där och... Mm. Man vet ju inte alltså. Mm, hur det här kommer ta sig emot. Vad händer i svenska medier? Det blir tyst på något vis. Det borde ju låta som fan nu alltså. Putin flög till Astana i morse. Mm. SCO Summit, Ja, ja. Och, och det finns några stycken där som till exempel turkisk president Recep Tayyip Erdogan och kinesiska ja, Xi Jinping. Mm. Det kan ju vara bra att tänka på kanske. Mm. Mm, vad kan vara på gång eller ja, eller är det redan klart? Mm. Det är väl det lite. Bara, ja, och de ska nog bara byta fotbollar med varandra och sånt alltså. Ja. Och det här med att amerikanerna tycker det är okej okay att. Så säga, försvara sig mot angrepp utifrån då. Eller att Ukraina ska försvara sig. Mot angrepp då. Säger man då. Ja. Mm. Det innebär att man kan skjuta. Med långdistansvapen då. Mm. In i Ryssland. Mm. Det verkar som man höjer temperaturen här Mm Och... Oh. Ja. Men då måste det ju vara okej okay då att hot sina använder det då? Mm. Ja. Eller hur är det där egentligen? Uh. Ledarsidorna skriver idag om utlandskorrespondent Cecilia Idéns sommarprogram S som, och sågar henne big time, alltså. Mm. Ja. Det är ju lite så där udda det här, måste jag säga att jag tycker. De här, alla ledarskapsgurus och så Vad är det för rörelser de har åstadkommit? Där andra människor en engagerar sig av jag mm. Vad är det de har åstadkommit? Nej, exakt. Mm. Ledarsidorna. Mm. Det är jävligt märkligt i det här att det verkar vara mest färgblinda som ska beskriva innehållet på färgpaletten. Det är jävligt konstigt. Hur mycket ledarskap behövs det i en struktur egentligen när arbetsbeskrivningarna är ja, väl tilltagna? Mm. Ja, annars behövs det ju inga arbetsbeskrivningar om folk förstår ändå vad de ska göra. Mm. Det är konstigt det där. Mm. Och om alla människor förstod allting så pass bra som, som det behövs. Alltså, så Skulle vi inte behöva några lagböcker till exempel? Nej. Mm. Ja Det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Ja. Och Nato säger att Kina ja, håller på att skapa den största militära konflikten i Europa sedan andra världskriget genom att supporta ryska oh, stridskrafter med avancerad teknologi och eh, industriförmåga. Alltså för att producera missiler och drönare. Ja, oh. oh. Jens vad Nej, det är det inte. Det är han andra. Eller, oh. Nej, jag vet inte. Nato där. Oh. Konstigt alltihopa. Ja, och väst hjälper andra sidan. Ja, att tro att lägga sig i andra länders inre angelägenheter för att blåsa liv i det kalla kriget. Ja. Och det kommer förbli dött i kalla kriget. Mm. Det här är lite speciellt alltså. Ja. Och ja, var tredje demokrat anser att Biden bör hoppa av kampanjen att bli omvald. Problemet är ju då att då, då, då hoppar han av nu, så då kommer han ovillkorligen få en massa utredningar på sig för kriminaliteten, den som han numera ja, är, går att åtala för. Mm. För det han har gjort, en massa saker har inte med hans roll som president eller vicepresident president att det där med att ha 20 skalbolag som skickar pengar mellan dem. Det är ingen verksamhet överhuvudtaget. Så vad är det de gör då, då? Och det är ju knappast någonting. Vad är det han sålt då? Hur ska han hävda att det är i, i, för, för USAs nytta? Men det är han som har tagit pengarna. Ja. Mm, eller Hunter Biden. Då. Mm. Det där blir ju inte så bra. Nej. Och det slutar nog så att Donald Trump kommer inte gå att tala alls. också alltså. mm. domstolen verkar ha fattat bra beslut. Ja. Och jag tror en konsekvens av det blev att man tänker nog. Nu fick man mera bråttom istället. Mm. Om det är Big Mike eller vem det är. Det vet man ju inte liksom som ska in. Mm. Faktiskt. Men om man inte ska få någon utredning på honom när det här är klart efter högsta domstolen så. Ja, det är nästan enda sättet att lösa det på. Det är väl att han så att säga. Går salig hädan. Mm. Så småningom i alla fall i det här. Mm. Men det kan ju ta lite tid med en sån här utredning. Mm. Ja, märkligt, märkligt, märkligt alltså. Ja. Och, och nu har man kommit fram till att den enda då som kan tänkas besegra Donald Trump. Det är Michelle Obama, Big Mike. Ja. Och oddsen för att Obama skulle bli president förändrades kraftigt efter tv-debatten mellan Biden och Trump, skriver Newsweek. Ja, det är ju konstigt alltså. Hon, skriver de. Ja. Ja det är ju väldigt märkligt att de gör det. Mm. Exministern Biden bör kliva av. Ja, ja. demokraten Julian Castro. Mm. Anser att han, det trummas ju upp. Det verkar ju vara jätteteater det här alltihopa då. Ja. Det verkar det. Och Gil bestämmer ser ut som också. Väldigt märkligt alltihopa. Ja. Mm. Castro, är det någon som vill säga något? Ja, man vet ju inte. Faktiskt. Och nästa demokrat som hoppar ut Är en seniordemokrat. Ja. Mm. Lloyd Dugget från, från Texas, den första demokratiska politikern som att öppet uppmana uppmanar Joe Biden att hoppa av presidentrejset Ja, mm. rapporterar AP. Andra avhopp från Reform UK. Majoriteten är rasister. Och nu ska vi nog ha klart för oss att det är rätt mycket teater i det vi ser. Vem som gör vad och varför det förtjänar lite eftertanke. Nu är det inte bara att döma av på en gång. Alltså. Mm. George David hoppar av sin kandidatur för högerpopulistiska Reform UK inför valet. På torsdag imorgon alltså. Mm. Born on the fourth. Mm. Ja, hon tycker den stora majoriteten av kandidaterna är rasister, kvinnor, för och fördom. Så och går därför över till det konservativa partiet. Ja. Mm. Undrar om de får någonting i båten som de inte vill ha i båten? Kanske? Det finns många olika växlar att dra på det här. Mm. Fick hon muter kanske? Finns det fler i, i det partiet som har fått möte ja. Har du gjort så förr kanske? Ja, man vet ju faktiskt inte så noga. Men det kan ju vara lite som alltså. Ja. Och det lär ju inte hända i Sverige att bli så där, för vi har ingenting att tillgå här alltså. Nej. Mm. Konstigt. Mm. Vad gör de svenska politikerna nu ens? Håller de på med politik, och vad fan händer? För hela världen börjar ju brinna snart, ser det ut som. Världskrig och... Och de här jävla lössen klarar inte av att sitta och förklara för någon enda någonting någon gång någonstans. Det är ju konstigt. Har befolkningen inte den ledning de förtjänar? Är, är det här vad vi har förtjänat? Ja, tydligen. Det är ju konstigt vi kan trösta oss med som tillbringar den här tiden tillsammans. Så att, uh, vi blir jättemånga. Mm, vi blir väldigt många fler helt plötsligt. Pang säger det bara. Mm. Det gör ju inte så mycket faktiskt. Jag är inte så ledsen för det. Ja. Alltså. Ah. Kyrkan i svenska byn i Ukraina är sönderbombad alltså. Ja, ah, det känns tungt. Alltså, för de. ah, både för deras skulle och de min egen, säger Sofia hos som har ja, varit där flera gånger nu. Alltså. Och, och ja, den här kyrkan i, i gammal svensk byggdes 80, 1787 alltså. Ja, kort efter att svenskarna grundat byn. 1885 byggdes en nyare kyrka som stod kvar i över hundra år. 1991 eh, hade den förvandlats till en ruin och den ukrainska ortodoxa församlingen i Gammel Gammal svensk renoverade Året därpå kom de överens med den då nybildade svensk församlingen om gemensam nyttjanderätt. Ja... Oh. 21 renoverades den igen mindre än ett år innan den fullskaliga invasionen av Ukraina. Vilken investeringsiver alltså! Mm. Ja... Oh. Väldigt märkligt. Är det något som ska gömmas där, tror jag. Har det funnits någonting i där? Den kommer ju upp ofta i medierna. Mm. Konstigt, alltså. Sveriges roll i Europa. Längs tidsaxeln i det här. Mm. Ja. Beskjutningen mot byn har under de senaste dagarna varit intensiv och mycket av Gammal svensk by är förstört. Ja. Nyligen brann en annan svensk kyrka ner efter bombning. Även byns skola och vårdcentral har träffats. Ja. Vad är det här för någonting? Ja, det kan man fråga sig. Mm. Och som sagt, eh, Ukraina lär inte vinna det här. Ukraina vill köpa svenska stridsfordon och flygplan. Mm. Samtidigt har ryssarna börjat använda tunnlar för att komma bakom de ukrainska linjerna. Det Tunnlar igen alltså. Blåser på månen var det också tunnlar. Mm för att komma in bakom linjen. Mm. Ja, det där är ju konstigt. Hur kan det bli så? Ja. Oh. Ryska försvarsministeriet som säger att eh, oh, de ryska styrkor nu gräver tunnlar för att ta sig in bakom fiendens linjer i Ukraina och kunna starta attacker, skriver Newsweek. Mm. Ja, det kan man ju tycka är märkligt. Finns det sådana här tunnlar kanske på fler ställen om vi vet? Mm. Jag vet inte. Jo, det vet jag att det finns. Det gör det. Mm. Hur mycket kan det vara? Är det bara lite grann, eller? Mm. Ja, det där är ju väldigt konstigt. Ja... Och ja. Och de här pengarna som Ukraina ska lägga på svenska vapen. Där, eller hur, hur funkar det där? Egentligen vet man det. Ja. Och det här med med, med ja. världens största kapitalförvaltare har antagit en ny klimatpolicy för sina europeiska fonder med en hållbarhetsprofil. Alltså. Det är Blackrock som meddelar att 83 europeiska fonder kommer att omfattas av en ny klimatpolicy. Initiativet ska säkra att investeringarna går i linje med strikt formulerade klimatmål. Ja. Det är ju väldigt märkligt. Det verkar ju precis som att hela den här grejen med klimatet är en bluff alltså. Ja, jättekonstigt. Mm. Det är ju märkligt. Oh. Värdegrunden är avgörande, inte kunskap och utbildning. Men det blir väl lite så när utbildningen hela tiden syftar till att göra individen allt mer foglig, underdånig, räddhågsen, initiativlös, passivisera, Mm. Faktiskt. Och ja, Ryssland tänker beväpna Jemens hotser med antifartygs fartygskryssningsmissiler mm. Konstigt, va? Ah. Investors pärla gör dubbelförvärv, alltså. Ja, ah, det där är ju lite märkligt. Verkstads och industribolaget Atlas Copco har gjort ett förvärv i Ecuador i Sverige. Man avslöjar inte köpeskillingen. Det här är ju konstigt var det hålls på. Är det säkert att inte Investor har någonting med någonting att göra någonstans någon gång? Eller har haft kanske? eller mm. Kommer kanske att ha? Ja. Northvolt så kallade årsredovisning saknar en Eh, viktig komponent eller del, nämligen revisionsberättelsen. Ja. Och utan den så har revisorn inte gått i god för att eh, anläggningstillgångarna är verkligen är värda de här 60 miljarderna som man påstår att de är i bokföringen. Mm. Ja, det är konstigt alltså. Ja. Vad ska man säga? Det verkar som att den här gröna grejen, klimat-tjosan den hackar, altar, mm. Ja. Och en ny kandidat ställe för Biden betyder inbördeskrig i partiet och sån dramatik håller sig inte alla med och det är naturligtvis Britt-Marie Mattsson från Göteborgs-Posten och jag vet inte vad man ska säga om det alltså. Ja. Mm. Och, och ja, jag vet inte om man ska lägga mer energi på att rabbla om det här med underlivsprofilinne och hans göranden och låtar. Jag tror de flesta som följer den här sidan nu börjar förstå alltså vad det här är för någonting. Det är ju liksom inte så komplicerat längre, så kan man ju inte påstå. Ja, och, och som sagt, det är nog bra om man får en nominerad genom att köra den här nomineringsprocessen tidigare och sen lyfta ut på 25 Och sen kan de ju börja utreda det där, sen kommer han dö under tiden då. Eller om man nu är redan död eller hur nu är med den saken. Mm. Man vet ju inte. Mm. Och mm. Ja, det är ju speciellt alltså. Det får man nu säga. Och ja, om en ny kandidat eller rent av flera skulle lanseras innebär det med säkerhet i inbördeskrig i partiet. Ja. Och den första som i så fall borde stå på tur är vicepresident Kamala Harris, men hennes opinionssiffror är ännu lägre än Joe Biden, Så och Trump-kampanjen använder hennes namn redan, eller henne redan som ett rött skynke. Mm. Jag tycker ju alltså det är ändå någonstans i det här att... Uh, uh. Kamala är bra på att på, på, vara commander in chief då. Under hösten. Sådär. Det verkar bra. Vi mm. sitter hysteriska skratt och sådana här grejer. Men det kan vara lite festligt. Mm. Och, och, och sen är det ju naturligtvis en drömsits får få ihop då Big Mike och det, alltså. Som ska förklara den där videon på Trey Gaudier då sen. Men det måste vara toppen. Ja. Och ja, det, det finns ju ingenting alltså. Och, och i i Mattsson. Ja. Jag vet inte. Hon ska väl få för sitt också antar jag i det här. Hon kan inte skratta så mycket åt det här. Mm. Ja, Demokraternas historiskt bevandrade vet att internt kaos, kaos betyder förlust. Alltså. Att sluta upp och skydda Joe Biden är i dagsläget ett bättre alternativ. Alltså. Ja. ja, jag vet inte vad man ska säga. I den meningen i alla fall. Nej. Ja... Och som sagt, de förgör varandra till musik just nu. Gott Ritter. Ja var på judging freedom i går eller förrgår. Sådär. Och det är väldigt märkligt med den där, alltså den där profilen på Facebook och den här delningarna. Jag vet inte riktigt vad man ska säga om det. Det är både fågel och fisk. Det vet vi inte riktigt. Nej, det gör vi inte. Nej, speciellt alltså. Och ja, hur är det med Biden? Det vet vi inte heller. Är det ens Biden det där? Mm. Märkligt, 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 märkligt. Och Biden till att tack mot eh, den här uh, Novo Novorus, men ja, Novo Nordisk i alla fall och han kräver att Novo Nordisk sänker priserna på sin fetma och diabetesläkemedel Ozempic och, och Vegovy i USA. Mm. Och gör de inte det, då kommer han krossa det där. Det kan han få göra den här veckan och framåt. så. Här, så. Mm. Och sen är det väl bara liksom att släppa patentet så blir den där billig av sig själv. Ja. Liksom. Ah. Ja, det finns olika sätt. Nu är optiken igång igen. Ja, det kan man säga. Ja, ja faktiskt. Ja. Och, och Rudgi Liani blir av med advokattiteln också i det här. Mm. Men det är mycket som kommer rätta upp sig och snygga till sig ordentligt på kort tid. Det ska man också tänka på alltså. Och som sagt, mm. Ja, man blir av med advokattiteln. Alltså. Man får inte um, eller vara advokat, jobba som advokat. Alltså. Mm. Jag tror han får tillbaka allting faktiskt och det kommer bli rätt så bra. Alltså. Mm. I USA aviserar nytt stödpaket till Ukraina. Ja. Det är det som det är. Så ny opioid. opioid upptäckt i Sverige 300 gånger starkare än heroin. Varför upptäcks sånt där här? Mm. Har det med djävulens kemister att göra jag. Har det här hållit på länge? Mm. Jag vet inte. Mycket märkligt alltså. Ja. Det är ride-vecka ja, och polisen dansar runt i full uniform. ja. Mm. Politiserad mm, militär, politiserad rättssystem, politiserad polis. Det är ju jättebra alltså. Och ja, som sagt. Och ja. Nederländerna har beviljat exportlicenser för 24 stridsflygplan av typen F16 och sju motorer, rapporterar public servicebolaget NOS. Leveransdatum är inte känt, men det ska ske snart. Ja. ja det fanns en svenska inblandad Sanja mm. mm. Ja, Nederländerna, där var ju han Wilders, där vilda stjärten. Ja, jag vet inte. Det är ju som det är alltså. Vårdförbundet kräver 150 miljoner i skadestånd. Ja. Det mm. är av regionerna då. Metallfacket stämmer. Tesla, med 100 000 kronor. Mm... Ja, det här är... Mm, politiska partier kontrollerar fackbundet. Hur var det nu? Ja, ja det kan man fråga sig. Förbifarten 8 öppna, öppnas ju fyra år i förtid. Ja. Men det är ju konstigt. Det är ju en förtid, alltså. Hur kan det bli så där? Mm. Eller har det där funnits? Är det, är, är, finns det ett stort jävla system dessutom? Det verkar ju konstigt om man nu tänker att man ändå... ja... scenariot med det kalla kriget. Och... Skulle man inte ha vidtagit mått och steg för en jävla massa olika saker då menar man? Ja, jag vet inte. kan vara vilket som. Ja... Och, och mitt i Nigel Farage tal där så Kom ni in på gubbar och höll upp en stor skylt, ett plakat. Där det stod så här, I love Nigel då. Så det är Vladimir Putin som gör tummen upp där. Ja, det var ju konstigt alltså. Det var nog planerat i alla fall alltså. Och som sagt IF Metall, 100 av Tesla. Det är lite skrattretande kan man säga. Ja, tänkte tänk om är en... Tesla är ett amerikanskt bolag. Och Metallfacket hamnar i, i, i någon form av rättslig tvist internationellt, kanske till och med i USA. Hur skulle det kunna tänkas sluta? Det vet vi ju inte alltså. Ja. Oh. Och det här med Sveriges strategin det står om i stor med Svenska Dagbladet mot Ukraina. Mm. Sverige som förebild kanske? EU. Överstatligt. Ja, men om det nu var så att eh, EU fungerade på så vis att det var en öppen transparent verksamhet. Mm. Som främst kontrollerade att inte medlemsländerna begick för svåra eller begick övergrepp ska jag säga, jag man inte på skämt om det. Begick övergrepp mot medlemmarnas befolkning. Mm. Då skulle man kunna säga att den nuvarande formen av tappningen är helt död. Skulle man kunna säga. Mm. Orbán håller ju på ett sex månader nu. Mm. Nu är det mycket val här och det är mycket som händer. Mm. Ja, det skulle kunna vara så att när veckan är slut här så har han Nigel Farage. Och... Ja, när var det där, var det sjunde som det var val igen i Frankrike? Ja. Det kanske inte blir så lätt för någon igen. Mm. men Det verkar som det här håller på att spåra ur fullkomligt. Och italienarna där med sumpen i Vesuvio. Ja, kan det vara en slump? Jag vet ju inte. Leonardo kanske visste. Ja. Mycket speciellt alltså. Mm. Ordförande i sex månader kan du spåra nya foror, tycker jag, Ja, det kan jag tro faktiskt. Och det här med kroppen. Kroppskontroll, neuromuskulär intelligens. Jag menar om man inte ens kan spänna sina egna muskler, vad fan liksom, kom igen nu. Kan det här, kan det sluta väl det? Verkligen? Nej det kan det inte. Nej. Det kan det inte. Mm. Och en, en bra grej är då att veta var musklerna sitter. Då är det ju jättebra med de här tredimensionella bilderna. Och, och hur det här rör sig, hur det här sitter Alltså vilka muskler sitter var, vilka har vilken funktion alltså. Ja, men tänk, tänk vad konstigt att inte det här har liksom implementerats i, i läroplaner och allt sånt här redan tidigare. Är inte det konstigt? Mm. Och, och att lära sig, träna och lyfta en så stor vikt som möjligt i, i ett så smalt segment som möjligt. Jag vet inte exakt vad man ska säga. Så bra som hjärndött, så bra är det inte. Det är, så, det är mycket sämre än så alltså. Ja. Faktiskt alltså. Det här med balans runt lederna. Är, är det någonting att hålla på? Är, är det bra eller är det dåligt att ha det? Ja. Mm. Ja, det är ju konstigt. Ja. Och ja. Många börjar förstå att det här är ju lite speciellt alltså. Och Donald Trump han tänker naturligtvis eh, dra nytta av det här med presidentiell immunitet alltså. Mm. Så får vi se vad det blir kvar, kvar av det här. Men det här måste ju hålla på också parallellt. För det är liksom inte framme än i november. Men det kommer ju gå väldigt, väldigt, väldigt snabbare nu. Och, och det tror jag ni märker också. Och ja, det är lite dominoeffekt varning på alltihopa nu. Faktiskt. Och ja, i Nederländerna så styr då Wilders eller Wilders från kulissen ny regering i Haag. Och, och vad ska man säga alltså? Det förefaller som att den rådande västerländska ordningen inte är helt nöjaktig på alla håll. Längre. Nej, det kan man ju säga. Milt uttryck. Ja, faktiskt. Och eh, ja, vem gör vad och varför? Väldigt starka krafter ställer upp för honom i Svenska Dagbladet. eller gäller Joe Biden alltså. Det bara vräks ju på. och... och Uh, Hasse undrar blivit hur svenska medier och våra grindväktare ska förklara det här. Alltså. Uh, och, uh, ja vad, vad de gör, familjen Biden, det kan man ju lämna men... Ja. Fjärde juli är det Independence, där, skulle det passera obemärkt bara? Det har jag svårt att tänka mig. Nej, faktiskt inte. Alltså. Faktiskt. Och Ja, Elon Musk ja. och Metallfacket. Ja. Mm. Ja, jag är lite sådär ja. fascinerad över tempoväxlingen måste jag säga. alltså, Ja, ja det, det, det är speciellt, det måste jag säga det tycker jag tycker. Och Obama, Clinton, där. sanktioner mot Iran när Simens, Finspång och Eriksson mutar sig in där. Och Donald Trump han pratade om det innan valet då, 2016. Alltså. Och det kanske inte var så där jätte... Eh, ja... vägnar de här grejerna. Och sen är det väl det där med... Det eh, var inte en massa folk som har dött i anslutning till Obama också. Det är väl med Clinton också förresten? Jag tänker efter lite sådär, eller? Ja, det är konstigt alltså. Ja. Och, och Turkiet börjar köpa olja från Iran igen alltså, och skiter i de amerikanska sanktionerna. Men, men ska inte USA sparka ut Turkiet ur NATO nu va? Eller? Vad sa...R? Sa han om... Ja. Han sa nåt om de andra. Var det, var det palestinier han sa nåt gång. Det här är ju väldigt konstigt. Alltså. Mm. Ja... Queen Mary, ja. 1867 till 1953, ja. Mm. Brittiska kungahuset har fått vara rätt så mycket galjonsfigurer. Ah. konstigt alltså. Och Donald Trump har nu alltså möjlighet att få tidigare presidenter åtalade och Assange blir frikänd och epstein handlingarna har öppen så Epstein sitter väl ihop lite grann med Clinton Foundation, kanske till och med och Haiti och barn som har försvunnit. Och... För övrigt så sitter väl Clinton Foundation ihop lite grann med lundin svären och Investorsfären och. Um, som var väl på Haiti också tror jag. Uh. Och de, han, han höll väl ett bild var Hans bäst betalda tal? Va? Var inte det? Hur jag tror det var alltså. Jag vet inte. Kanske inte spelar någon roll de där grejerna. Jag har ingen aning alltså. Mm. Och, och Epsteins hemligstämplade rättshandlingar. Och, det är clinton times ser det ut som. alltså. Mm. Assange och i lilla Såra årslojala landet. Ja, det är väl speciellt, är det inte det? Lite grann i alla fall, lite grann. Ja. Faktiskt måste jag säga att jag tycker. Och ja, det här med musklerna är ju ett evigt dilemma eftersom vi har dem med oss hela tiden. Och, och kroppen måste ja, skötas om helt enkelt. Och ja, det roliga med kunga, kungligheter och, och de här uh, uh, smycken och annat alltså. Går att följa det som röda trådar, konstigt nog. Mm. Kanske inte så konstigt. nej. Nej. Ja, det är väldigt svårt att göra gott med andra människors pengar. Det är ingen mindre än herr Jönsson själv då, som numera bereds plats i Göteborgspossen tillsammans med andra storheter som Britt-Marie Mattsson och annat. Jag vet inte. För de som fortfarande inte fattar det, vad Henrik Jönsson är i det här, då kan man väl tänka sig Men Annars kan man fråga kanske Henrik Jönsson då hur han ser på det här med ja vilken roll spelar egentligen självbilden i de här sammanhangen? För hur man ser på sin omvärld? Mm. Vad är viktigt för människan? Det kan ju vara bra att tänka på, kanske. Ja, och riksdagen godkände enhet och av avtalet om försvarssamarbete mellan Finland och USA, Finland och USA alltså. Och det är ju också speciellt alltså. Ja. De, de, Finland, ett sånt och det är vår sak och Norge har ett sånt. Det är vår sak det också. Så vi, eh, ja, och, och, men, men frågan är väl då, är, är vår sak vår sak? Eller är vår sak någon annan sak? Om vi till exempel har, inte vet jag, Proposition 74 i action och, och kanske kompletterat med lite Eget dca -ande. ja Jag vet inte. Mm. Ja. Globalt cyberangrepp. Då måste man ha kontroll på den globala telekominfrastrukturen. Mm. Inte skulle väl DOJ? Nej. Nej. Kanske de visst skulle. Ja, Men man vet ju inte. Prins Albert var äldste till drottning Victoria. Mm. Han var väl inte så där jättesympatisk i alla lägen så vet jag förstått saken. Speciellt inte mot kolonierna och deras invånare. Nej, nej. nej. Faktiskt alltså. Men han var lite så där Sachsen-Kober gotisk då då kan man väl säga. Och som sagt. Mm, Turkiet där och Iran busigt värre. Tjusigt värre. Mm. Och ja, som sagt, Trump kan delvis hävda immunitet numera. Mm. Och alltså, jag blir lite så där halvfundersam alltså över det här med. Eh, när Scott Ritter börjar prata om det, Deripaskas penna alltså. Ja. Oh. Jag vet inte. Men det känns som att eh, i alla fall Scott kan ha en, en rätt så, så att säga, väl utvecklad förståelse för saker och ting. Det, det kan man ha det har ju. Mm, ja. Och, och det, det som är signifikativt och lite lustigt med det här, det är det här med George Napolitano där. McGregor har varit väldigt, mycket. Det har gått Ritter också. Nu ska inte jag liksom... Och, och det spelar naturligtvis ingen roll så. De gör ju vad de gör och de gör vad de ska liksom. Så det de är inte så alltså. Men, men, men det, kan, det ger ju liksom en antydan om att saker och ting kan vara planerade jävligt långt bak i tiden alltså. Ja. Det kan de vara. Och, och, och frågan är väl om, om jag vet inte om efter... Ja, Peter Wallenberg alltså. Så, det vete fan alltså. Att, ja, det det nej, det är tidigare alltså. Det, det är helt säkert. Alltså. Det är åtminstone 80-talet alltså. Mm. Och med rätt så stor säkerhet. Om de kunde räkna ut 30, att kom igen nu för fan alltså. Ja. De måste fatta det här med krigsobligationer den första världskriget, hur lätt som helst. Alltså. Och varvohus fanns ju redan i det här. Jag menar, 1957 var ju, alltså 1957 där, då var ju liksom Wallenberg redan i farten i, i, i bortre Asien. Där. Mm. Och Warburg fanns där hemma. Mm. I Sverige. Mm. Det var ju konstigt. Det här måste ha varit eh, och det måste folk ha sett, alltså. Det måste ha funnits människor som såg det här och motverkade det aktivt, på aktiv start. Alltså. Mm. Ja, det där, det där är ju lite speciellt, alltså. Ja. Och, eh, ja... Sverige, Sverige, ja. Ja. Svensk musik. Ja. Mm. Känns som man skulle kunna påverka saker då, kanske. Jag vet inte. Mm. Kommer upp i sån här eh, fiskljus igen. Ja. Som cirkulerar runt. Mm. Konstigt. Ja. Faktiskt. Det där med, med supraspinatus, infraspinatus och de här grejerna. Det, det är liksom rätt bra att hålla lite koll på det. Alltså. Förstå vad de där gör. Serratus. Uh. Massa sådana grejer är bra att veta nu alltså. Faktiskt. Och eh, ja, Saudiarabien. Eh, har hittat jättestora oljefält och gasfält. Ryssland hittar också. Känns som oljepriset skulle kunna vara på väg ner lite grann. Mm. Känns som mycket är på väg att bli väldigt, väldigt annorlunda inom, ja, faktiskt en överskådlig tid. Ja, det här är just nu då när petrodollarn just har löpt ut. Alltså. Ja, Ja, det var tillfälligt att inträffa det inträffade när oljeschejken i fråga gått omkring i egna tankar. Men det kan man säga. Det kan man säga, så. Ja. Och 4 juli var det, ja. Mm, Sabil. Mm. Vi får väl se, alltså. Mm. Han säger ju, Farage, att det var väst som tvingade Ukraina att attackera. Ukraina eller Ryssland som tving tvingade Ryssland att attackera Ukraina. Ja, precis. Oh. Ja, det är ju det inte många dagar kvar Det är till imorgon här. och som sagt, det är speciellt då. Jag delade den här. Ja, Ocean Liner så Sen kom den med vändande post där. Upp igen, men då var det skottrytter som hade delat den. Ja, vi har ju lite olika, jag, jag har ju ett sätt att se på det där med, med Andrea Doria alltså och, och Sumpen i Vesuvio och, och efter andra världskriget och sådär. Mm. Mm. Telefonbolaget blev ju kvar alltså. så. så. Ja. Faktiskt. Mm. Märkligt att det händer, Navigation och politik håller i sig. Ja, det kan man ju säga. Det är fan speciellt. Ja. Och som sagt, det är individen i det här och vi kommer allt närmare det tillfälle då människor faktiskt måste inse och ta ställning till att det är bara vi själva som kan påverka vår egen situation. Alltså. Mm. Det är bra att minnas nu. Det kommer vara den vägen vi måste ta. Och, och det går inte att hela tiden skylla på det yttre. För situationer som man befinner sig i som uppkommer Nej. Det gör det inte. Var och en är sin egen lyckas med så är det också. Mm. Och ser man inte över sig själv i det här då ser man inte särskilt långt eller? Nej. Faktiskt. Ja, med det, kära vänner, så får väl jag tillönska er en fantastisk piglördag. Och ja, vi återkommer på fredag eller då imorgon, beroende på vad den dagen har med sig i sitt sköte. Men som sagt, man får tänka lite på ja, miss Alltså, Det gäller att hålla reda på sitt eget också, alltså, så man inte blir offer för egenskapade omständigheter. Ja, man ska inte hålla sig för mycket till de primitiva drifterna i den meningen utan kontroll. Man kan öka sin kontroll på dem och då kan man släppa på mer av de primitiva drifterna man fortfarande klarar av att hantera dem. Men som sagt, ja de primitiva difternas excesser. Ja. Det är inget bra att äta ihjäl till exempel. Ja. Det är inget bra att göra någonting egentligen i allt för stor utsträckning. Men det kära vänner, en fantastisk trevlig kväll på er så hörs vi absolut senast på fredag. Trevlig piglördag!